hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Idag så ska jag testa de här dryckerna. Två är Let's Freeze-drycker. Och en som är... Eller nej. Den här och den här är Let's Freeze-drycker. Och sen de här andra tre är alltså Fox. Fast det här är ju också Fox, men det är Let's Freeze-drycker då. I Fox. Om ni fattar. Så, ja. Nu är det ju fredag idag. Den 6 mars. Mars. Fredag den 6 mars är det idag. Så nu ska vi ta lite här i det här glaset. Vattenmelon. Och jag älskar ju vattenmelon så. Så här ser den ut. Genomskinlig. Trevligt. Gott. Det här är ju Doris dricka. Från Let's Freeze då. Och den ger jag alltså 10 av 10. Eftersom den var väldigt god. Jag har glas och gör så här och testa. Men det blir bara jobbigt att hålla på och diska ur dem sen. Så därför blir det ett glas. Och det här är alltså Christians dryck då. Raspberry och lime. Och jag gillar ju raspberry. Så... Ja, det ska bli spännande att testa. Luktar gott i alla fall. Nu häller vi här. Och det är fortfarande vitt. Trevligt, trevligt. Ja. Alltså det är så svårt. Men alltså. Ja. Men jag tror jag ska säga så här. Team Doris. Nej men alltså. Jag gillar ju Christians också. Men. Eftersom jag älskar vattenmelon mer så blir det Doris. Så hashtag Team Doris. Jag vet inte vilken jag ska ta. Men jag tror att det blir hallonsalt. Och det är pinsos. Alltså jag vet inte hur man uttalar det, men ja, typ så. Ja. Så, då testar vi den här. Jag har aldrig testat de här. Och jag har inte testat Let's Feast heller. Eller jag har ju testat Let's Feast, men inte de här två. Som de har gjort själva då. Luktar gott. Men jag vet inte hur den smakar. Jo, det är smakar. Det luktar ju som det här godiset, lakrits dödskalle. Alltså hallon och lakrits. Jo. Det smakar som hallon och lakrits. Nej, den här var god. Den här var god faktiskt. Nice.
Och det här är då vanilja, pear. Ja, jag vet. Men så här ser den ut. Nej, där vill inte fokusera. Den här luktar typ ingenting. Nej. Skojar du med mig? Nej, den här var god också. Nej, det här är jättesvårt. För den här var jättegod. Den här var jättegod. Och det här är de här flaskorna, de här små flaskorna som är, ja, Pinchos Fishy Bubbles. Ja. Ni vet de här godisflaskorna. Ja, det luktar som dem också. Skål. Ja, det smakar ju så. Det smakar faktiskt som de där flaskorna. Nå. Om jag säger så här. Doris kommer på första plats. Christian på andra plats. Och den här kommer sist. Den här Fishy. Jag vet inte hur man uttalar det. Men ja. Hallon kommer trea. Och den här kommer fyra alltså. Ja. Så Doris vann faktiskt. Men om jag ska säga så här, om jag tar bort Doris och Christian nu och jag tar de här tre då är det alltså den här som vinner. Och den här kommer på andra plats och den här kommer på tredje plats. Så ja, men jag hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte gilla, tumme upp, kommentera. Och dansa med mig. Nej, men alltså. Ja, så hörs vi i nästa video. Och glöm inte att ta hand om varandra. För det är så himla viktigt. Och glöm inte att följa mig på sociala medier. För det är. För där kan ni alltså följa mig vad jag gör utanför YouTube och. Ja, utanför YouTube och så. Och blanda de här. Och se hur det smakar då. Ta lite sån. Hallonssalt. Vanilj. Den här. Fishy Bubbles, eller Babils, eller hur man uttalar. Alltså jag vet inte ens hur det här smakar, så det kommer bli kul att se. Och det här är en extra, alltså, video. I slutet av den här testar-dricka-videon. Där var Christians, och här är då, alltså, Doris. Åh jävlar! Ah, det luktar jättegott. Men jag vet inte hur det smakar och blandar de här. Nej fy. Tusan vad gott.
Nej, gud vad gott det var. Om ni skulle vilja testa så köper ni vattenmelon, raspberry lime, den här, hallonsalt och den här. Och så blandar ni. Skål på er. Nej, fy. Fy tusen gott. Ja.